Hallå, det är augusti och jag har dragit igång plugget inför augustitenta-P. Och jag tänkte att idag så får ni hänga med mig och se hur det är att förbereda sig inför tentor. Här är min plan inför hela tenta-P. Hur fint. Okej, skor på, matlåda redo och jag har min ryggsäck. Nu kör vi! Jag har liksom gjort ett kalkylark där jag håller koll på vilka uppgifter jag har gjort. Och sen har jag statistiken för varje tenta uppskriven till höger. Skitsmidigt. Nu är jag hemma för dagen. Och jag tyckte att det nya studenthuset var väldigt häftigt, fräscht. Men så fort tenta-P drar igång på riktigt så kommer ljudnivån stiga så här. Alltså, jag såg det direkt att det här kommer inte funka i längden. Och ja, jag käkar lite middag. Och samtidigt så tänkte jag göra ett tal i termodynamiken. Det är ju som så att pluggar man ingenjör så tar man varje tid man kan att